Det är bara några veckor sedan som jag stod framför en publik där nästan halva publiken räckte upp handen på att de ville så mycket och det går för långsamt. Alltså formuleringen var, jag vill så mycket och det går för långsamt i mitt liv. Och det första jag säger är att ni har inget problem överhuvudtaget. Vad är det för problem att man vill mycket och det går långsamt? Man har höga ambitionsnivåer, man vill mycket och det går långsamt. Det kommer väl alla känna som vill nå i mål och som vill att det ska bli bra och stort eller mer eller bättre. Så att det är väl en grundläggande hälsosam inställning till det mesta. Du vill mycket och det går för långsamt. Men ganska direkt så kommer då motreaktionen såklart. Jo, men det känns ju inte bra. Och då måste jag säga, vem har sagt till dig att det ska kännas bra och utvecklas? Jag menar, jag tycker liknelsen till träning igen är så viktig och värdefull. Jag menar, om du har höga ambitioner så kommer du rimligtvis ha prestationsångest i 10-15 år. Typ varje dag. Och jag hade önskat att någon har sagt det till mig tidigare. För då slapp jag försöka jaga en känsla av att det går över. Att jag ska inte känna prestationsångest. Jag skulle istället blivit bättre på att hantera den under tiden. Av den enkla anledningen att om du har höga ambitioner så ska du ju räkna med att du måste bli bättre för att förtjäna dem. Eller hur? Du är inte bra nog än och du ska bli bättre. Så du kommer behöva ta på dig saker som du inte kan göra än. Och konsekvensen av att ta på sig saker som man inte kan göra är prestationsångest. Du vet inte om man är tillräckligt bra än. Och det är du förmodligen inte. Så du måste gå med på att inte göra det tillräckligt bra över ganska lång tid. Så har du enorma ambitioner så kommer du behöva vara otillräcklig länge och därför känna prestationsångest i stort sett dagligen. Och du vill bli bättre på att hantera den. Det vill säga du vill bli bättre på att kalibrera. Hur mycket tar du på dig? Vilka steg har du förväntat dig av dig själv? Och i vilken takt ska det gå? Bara perspektivet att du ska gå med på att känna den typen av ångest över lång tid gör dig bättre. För då förstår du att du inte är framme än och att du måste träna inför. Och att det inte är någon där ute som det bara händer för, utan alla har den typen av känsla i kroppen. Så det är en viktig insikt att du inte har ett problem ifall du har höga ambitioner och känner att det går långsamt. Men det kan vara så att du befinner dig i ett tillstånd av handlingsförlamning. Det är väldigt vanligt att om man känner att man vill mycket men det går för långsamt, då är det någonting som du skjuter på, som du vet är det viktigaste för din utveckling. Det vill säga att du har fastnat på något sätt. Och du har fastnat på grund av att du skjuter på det som är viktigast. Så du känner inte att du rör dig framåt. Och ett sätt jag skulle förändra perspektiv för att börja känna den känslan du vill känna. Det är att istället för att titta på yttre målsättningar. Eller att du ska nå nya karriärmöjligheter. Eller kanske öka omsättningen väldigt aggressivt. Så skulle jag börja formulera egenskaper du vill utveckla istället. Jag skulle börja titta på. Vad är det i mig själv som jag ska gå framåt? För jag vet att om jag blir bättre på att prata och formulera mig. Om jag blir bättre på att ta möten. Om jag gör tydligare offerter. Eller om jag sitter i möten eller står framför människor och gör bättre presentationer. Då kommer konsekvensen av det bli att jag blir mer värdefull. Så att jag kommer kunna förtjäna mer av de målsättningarna som jag är intresserad av att uppnå. För då känner du också en förflyttning där du går framåt. Det är svårt när du inte har definierat mål för dig själv att känna att det går fort framåt om du vill känna så. Men det går ganska enkelt att träna upp egenskaper så att du känner att jag är i rörelse och blir mer värdefull som person. Och då spelar det ingen roll var du kommer jobba någonstans. För den tar du med dig överallt. Så jag skulle formulera ett större fokus på egenskaper du ska träna upp i ditt liv. Det är en sak. Och det andra är att jag skulle bli väldigt bra på att se vad är det jag skjuter på som jag vet att jag behöver göra. Men som jag tänker det kan jag göra sen. För det gör också att du känner att du har fastnat. Du står stilla. Och det tredje alternativet till varför du känner en stark känsla av, om man ska kalla det för prestationsångest, eller en stark känsla av att du vill mycket och du kommer ingenstans, det är att du sätter inte mål överhuvudtaget. Utan det du gör är att du jämför dig med en massa människor. Du sitter på Instagram och tittar på de 5 största profilerna du följer och så tänker du att mitt liv, det ska vara en kombination av alla de här 5. Och sen har du ingen egen plan för hur det ska närma sig det, utan du känner bara dig otillräcklig och dålig relation till dem. Och du kommer också upptäcka att så fort du kommer i närheten av ett mål som du kanske sätter till slut, då kommer du flytta ribban uppåt. Du kommer höja målsättningen. Så du får inte gå i mål för dig själv, utan du bara konstant ska jämföra dig med andra människor som är bättre än dig, så du känner dig dålig. Och oftast ska de vara 10-15 år äldre, så du får känna dig riktigt jävla dålig. Och vad behöver du göra då? Jo, då behöver du faktiskt först förstå att du håller på så. Zooma ut. Jag skulle rekommendera att gå och prata med någon för att få ett bättre perspektiv på vilket sätt du misshandlar dig själv regelbundet.
och bli bättre på att kalibrera dina förväntningar på dig själv och sätta tydligare mål som går att uppnå med en rimlig ambitionsnivå.